brand new show. Med de här är Tomtefar The Musical! Yeah.
kanske blir svag. Åh, jag har inte ätit tillräckligt med köttbullar nu igen. Nej, det kan vara det. Men det är också det att jag har väldigt mycket att göra nu vid julen. Och alla tomtenissar sitter bara och bloggar och hjälper inte till. Allting är okej nu, allting är bra. Du kan fortsätta med det du ska. Oh,